Idag tänkte jag att det skulle bli en relativt ny komponerad låt. Den kan vara skriven någon gång slutet på 70-talet, början på 80-talet. Den heter Lyckovalsen och är då komponerad av en folkmusiker som heter Ellika Frisell. Och jag spelar den en gång bara rakt upp och ner. Så ska vi titta lite grann vad det är som händer sen. Åt det hållet brukar det bli. Och då ska vi titta, alltså den här är ju ganska märklig melodi. Man kan kompa den på två jättelätta ackord. G, jag har ju D-bas, så mitt G ligger inte där utan där. G, D, G. Så G5. Rena rockakorden. Det här är ju fel teknik, men jag bara för att visa. Och ett D5. D, D, A. Man kan alltså kompa hela den här låten. Jag har inte provat, men jag tror att det låter som att det ska funka. Växla mellan
och växlar mellan G5 och D5. Och det är alltså för att melodin innehåller jättemycket rena jazz-ton. Så ett G-ackord så kan melodin ha ett E och ett A. Och det är alltså med E så är det någon slags G6. Med A så är det någon slags G9. Och D-ackordet kan också innehålla ett E och det blir någon slags D9. Så att melodin, tack vare att melodin innehåller så mycket jazztoner, så kan man alltså komma med två rockackord. Det tycker jag är lite intressant. Men nu ska vi se då. Det börjar alltså med någon slags G. Där gör jag en grej som man inte måste göra. Man kan göra... Det är tråkigt att göra lika båda gångerna, så att jag tar vanligt G och så tar jag ett fis där så att det blir ett slags G maj 7. Men det måste man alltså inte, utan slags G. D. Och så går jag upp i sjunde läget. Och det här är någon slags D9. Fast G också. Där. Så om man analyserar det här alldeles för mycket så blir det jättesvårt. Så därför gör jag så här, nu tar jag den jättesakta och så håller jag tyst. Så får du bara se och lyssna vad jag gör. Thank you.
Så där, jag hoppas att du har liksom fått de pusselbitar du behöver för att göra din version av den här. Nu gör jag en. Och lite konstig och spännande. Lycka till med din version. Och om inte annat så går det att prova ett väldigt lätt G och ett väldigt lätt D. Fram och tillbaks, lyssna när det är dags att byta.
Vi ses när vi råkas upp.